Står på innerplan efter att Malmö FF spelat 2-2 mot AIK. Lite lätt hes på rösten är jag. I 94 minuten gör Malmö FF 2-2. Ja, det var en spännande fotbollsmatch och en bra fotbollsmatch som publiken bjöds på. Det måste man säga. I den första halvleken så var det Malmö FF som hade spelövertaget. Trots det så är det AIK som går till halvtidsvila med 1-0. Ja, så Malmös första halvlek tycker jag är bra. Man spelar betydligt bättre än man har gjort under de senaste matcherna mot Halmstad och Mjällby. Man spelar inte så mycket långt inledningsvis, utan man försöker involvera mitten och få igång ett passningsspel. Man skapar ganska mycket målchanser, man kommer runt. Därför var det ju liksom mot spelets utveckling när AIK gör sitt 1-0-mål. Malmö har väl 4-5-1 i målchanser, även om man har kanske så himla farliga avslut, så är det ändå, det bränner till ett antal tillfällen. Så att vid 0, när det blir 0-1 så är det inte riktigt logiskt ju. Man brukar prata om den gyllene trion, Gemma Melins, Rosenberg och Magnus Eriksson. Jag tycker man lämnar ut Emil Forsberg som gång efter gång gör bra match. Ja, vi pratade ju innan matchen här om de spelarna som hade varit överraskningen den här säsongen. Jag tycker att Emil, han har ju en dimension i sig lite extra. Han är duktig, han kan ta sig förbi motståndare i trånga situationer. Han har ett skott som är väldigt oannonserat och det är bra tryck i den här fantastiska träffen han fick i första halvlek i krusribban. Den var ju värt ett bättre öde. Så Malmö har ju alltså väldigt stor individuell färdighet i de här fyra främmospelarna. Detta var även andra match som Simon Thern fick stå över på grund av skada. Hur mycket tycker man saknar Simon i spelet? Alltså Simon är ju en speciell spelare som kan luckra upp motståndarnas mittfält genom att han kan driva bollen i hög fart. Han orkar springa mycket också, så att han skapar, tack vare sin förmåga att löpa mycket och ta sig förbi folk, så skapar han ju övertalssituationer mot backlinjen. Så att man saknar Simon lite grann. MFF har spelat, man måste säga, lite lättare matcher den senaste tiden. Om man ser det här till ett större test, vilka resultat man fick. Vad sa du? Om man säger att det här var en lite svårare match och Malmö har spelat lite lättare matcher tidigare. Vilka resultat tyckte man kan ta med sig för den här matchen som är positivt? Ja, så att det är fortfarande vissa saker som jag tycker man skulle kunna göra bättre. Men det man gjorde bra här för framtiden är ju alltså att man redan när det är 20 minuter kvar, man släpper med handbromsen helt. Tar ut en backlinjespelare, går över och spelar i princip 3-3-4 med väldigt mycket folk högt upp i plan, och det är klart att då skapar man mycket och man fick tryck på AIK. Så 2-2-målet, man kan inte säga att det hängde i luften, så var det i alla fall mer än välförtjänt, för AIK gör ju egentligen mål på alla sina målchanser. Nu är det den sista matchen i Allsvenskan innan uppehållet mot IF Elfsborg nu på söndag uppe i Borås.